Frack Anubas. Vet du gudarna att jag tar mig upp här? Eller boss. Tack. Slide. Jag vill se busken. Wing. Du prackar ju nu alltså. Jävlar vad låt eller vad det är. Någon som blir knäckt. Jävlar, där har blivit nullad. Men vart är den här fan, motherfucker? Någon går ju lös alltså. Hur fan. Oh, Bringer vad någon där nere vid loten? Oh, där är den. Vad såg du? Vad såg du? Vad är sugen? Akta nacken. Är det bakom mig eller du har, är han ja, där? Ja, du har en i ryggen. Alltså. Skotten kom bakom tyckte jag det såg ut så. Ta bilen och dra åt dig. Det är ingen snabb bil direkt. Hur fan tar jag mig ut? Ut med bilen. What the fuck var det där? När du sprintar så blir det, nu blir det suddigt igen. Ja, jag... Åh, oh, en pöda. Han kommer i nacken. Är det inte gasen? Nej, det är inte. Han jagar dig. Fan, det går inte pricka när man, glider så. Ja, oh, ge dig, ge dig. Åh, oh, han är kräkande. Strykta. Ge dig då! I jobbet! Fel knapp, fel knapp. Varför skjuter ni på mig? Så, då har du spray. Varför skjuter alla på mig för? Ge det bara. Ja, men snälla, vad är det där? Vad ska jag bli dubbelmackad för när det är fyra kvar?